Förlåt mig, jag det var fint. Jag har större fordon än dig, va? Gå akta, man säger störst, gå först, va? Tänk på det, jävlar. Du, Leif, kan du berätta lite om arbetet som busschaufför? Har det varit svårt att ta i sig an rollen? Ja, det jobbiga är ju alla nattkörningar och sånt där, va? Det är ju... som det är, va? Får man vara uppe sent, va? Och dricka mycket cola och öl och sånt där. Får hålla sig vaken, va? Det är ju lite sämre, så där, va? Men annars så har det faktiskt gått ganska bra. Det är väl lite så där jobbigt när det kommer i såna här fiendungar som man måste liksom slå sönder när man... Kör du mot rött, Leif? Nej! Leif är ju en laglydig man och han stannar under rött. Kan det bli grönt någon gång eller? Är ni som är busschaufförer eller? Det måste ju vara ni som är busschaufförer. Jag står och röka lite med dem här. Det är gott att röka, eller? Oj! Vad fan var det för jävla öppning av bussen? Alltså, Leif efterlyst igen här på grund av vårdslöshet i trafiken. Nej, jag är bara lite olovlig körning. Ja, tycker vi att det går ganska bra ändå att köra buss. Det är lite sådär otur i början, bara råka paja lite fönster och sådär. Men vadå, det är väl skönt på lite luft i ansiktet när man åker så på sommaren. Det är ju skönt på sommaren när det fläktar lite. Ja, man måste ju kunna ta till sig av det som finns liksom. Tjena grabbar! Vill ni åka med åka buss eller? Du ska på åka buss eller? Du ser ju ut att behöva ha buss liksom extra mycket eller? Vad är det som får dig att tycka? Vad sa du? Förlåt mig, men du ser ut att behöva lite bussning. Kom här och gå och åk med. Åk in i bussen. Åk in i bussen! Tjena, är du sugen på att åka buss eller? Är du sugen eller? Åka lite buss. Varför vänder du om och går så här fort? Varför springer du för? Varför är du rädd? Aj! Nu kommer till min skinkan! Jag vet varför han springer! Jag kommer efter att... Stanna! Det är inte så att vi... Vi är lite jagade här av lite lokala män här, men... De tror ju att det är han, men det är jag! Nej! Kom hit! Jag är en lokal busschaufför här. Jag vill bara liksom visa att sådär händer om man inte går med i busskörret. Så då, tänker jag tillbaka med dig. Det var inte jag som gjorde det där. Gör mig med här. Jag har faktiskt inte hört det här i pistol här. Nej, inte kliva upp. Tack. Med det. Ja, han har ju nio liv! Nej, han är ju rolig. Han... Ja, det är många som vill åka med bussen här. Leif, vart kommer du ifrån? Jag lägger mig och vilar lite här. Leif, vad hände? Jag skulle bara visa dem busslinjen. Det är den nya busslinjen som går. Hörrni grabbar, är det någonting som har hänt här eller? Det ligger död man här. Tjena. Det är många män som ligger där. Det var inte jag. Alltså inte jag som gjorde det här. Det finns Leif, du är en riktig hårding va? Ja! Tyckte bad boy. Wow! Leif! Aj, aj, aj.
Aj, jag fick lite ont där. Jag skrubbade av lite. Aj. Inte bra, eller? Vi tar den här bilen på andra sidan här. Fan, går du så lustigt? Vad krökte du ryggen när du... Ja, jag bröt ryggen lite sakta där. Oj. Ursäkta mig. Ja. Han gjorde mig illa. Yes, we're open. Förlåt. Sådär, så var det färdig handlat. Nej, jag måste ta och röka. Jag undrar var han Mikael egentligen har tagit vägen. Nej, jag tänkte väl att han kanske... Ja, måste tänka lite utanför. Ja, vi kör från början. Hoppa ur bilen. Hoppa. Ja, jag hoppar ur bilen. Därför att bilen låter. Ja. Oh. Tyst med biljävel, jag försöker faktiskt köra på här. Jag sätter den där. Ta mig till flyget. Tyst med jävla. Nej! Kan du berätta för tittarna vad du gömmer dig? Nej, jag gömmer mig i parkeringshuset där rakt över gatan, på bakom Aschberg. Och nu kommer de upp här också, så att det är dags att vi tar och åker iväg härifrån, va? Den här grabben, du med gula jackan. Oj, förlåt. Det var inte meningen att köra sönder huvudet på dig, men du var faktiskt i vägen. Det är alltså här inne Leif är just i parkeringshuset. Om ni har en bil som låter så är det jag. Helvete vad tjock du är. Du? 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 Ta pengarna och fly, vi måste upp och kolla stort. Fan, du har nu gått och köpt en dricka och grejer under tiden jag har varit borta. Ja, aj. Jag bara plocka upp bagaget här. Nej, den råkar ramla. Aschberg. Det luktar Leif. Nej. Luktar det dig själv? Det luktar Leif om den här, hörru. Ska alltså Leif göra ett stuntryck för att ta sig in på flyget? Vad är det här för man? Hörru? Aj! Jo, hörru! Med mig, din lilla rackare! Fan, bara kom hit och slog mig i plytet som jag tvungen att ha ihjäl tanten också, så. Vad fan? Det var inte alls meningen. Han bara stannade till och boxade till med det. Ah, förlåt. Jag råkade... Det var inte meningen att du skulle tappa den där, men jag köper en ny. Du, din polare där borta som står där med ryggen vänd. Vad heter han? Heter han Charles eller? Nähä! Bara går utan att säga hej då. Vad är det för hyfs? Vem har lärt dig? Och inte vara dum och, eller vara snäll och sådär. Men om det går att göra så här. Låt mig, det var inte jag. Det var slant. Vi ska gå till skogs. Hur jag skjuter i ryggen. Aj, jag ska gå in här. Hur går han? Ja, öppna dörren till det. Tänk då, Leif. Slog dig själv med dörren. Ja. Nej, men prostituerad. Aj! Här blev jag upphetsad för att jag hittade prostituerad och så får jag skulle dö. Jag skulle döda mig själv, jag visste inte att du var så nära. Kolla här, har du lagt lite godis eller? Det ser lite tilltryckt ut det där godiset. Ja, det gör det faktiskt. Tjenare grabben, du vet du om var de här kikarna finns någonstans liksom? Är det okej med att lysa dig i ögat så här? Va? Vad säger du jävla? Åh, han tappat taket blänt. Tack så mycket.
Varför blev du sugen på korv helt plötsligt då? Nej, jag måste ju äta något när man röker, eller? Jaha, det är någon man där som går bakom mig som går lite snabbt. Du, nu är det ju så här va, att när man går så där fort, och du är i närheten av Leif, du har en känsla av att du håller på med någonting otukt. Tjena då, men aktör så att du tappar den här va, så att det... Tjena, det var jag som gjorde det här, är du sugen eller? Jag är så här privatdetektiv här och undersöker... Nej men... Aj! Fan, man var lite ball och... Gick det bra? Förlåt mig, det var inte meningen. Tror du brudarna blev imponerade nu? Jag tror faktiskt de blev imponerade. Ja. Han är ensam och rädd. Varför är du rädd för? Du, varför har du massa bilder där på konstiga fångar och sådär? Varför är du så rädd liksom? Ta en bit och vi ska ta en bit tillsammans här. Jag var så rädd. Nej, ja, fan, här står jag och tar en pils när du håller ner på och skjuter mig. Fan, det är inte konstigt att han blir rädd. Faren där. Oj! Hörru, polisman känns här. Leif GV, jag släpper stolen. Försvinn! Det här är faktiskt detektivarbete. Vi ska äta korv. Helvete vad det brinner i brädorna. Det brinner närmare mig här. Så jag tar lite. Oj! Vad, du sprängde korvmojen? Ja, helvete! Korvmojen säckar ihop. Känner du lite nervös eller? Åh! Oh! Det står en man där borta. Du säger inte till honom där. Det var inte jag alltså. Det var inte jag som gjorde det där. Nu är han på väg tillbaka. Jag tror nej. Att han... Nej, nej, nej. Du. Hur gick det? Tjena här, polismannen tjänst. Varför är det så här att du har liksom haft ihjäl den här kvinnan här och ja, måste ju liksom ta reda på vem det var liksom. Han sitter och röker, han sitter på hela vägen jävla. Tycker det är kul eller? Vill du ha en cigarett eller? Du har en cig. Aj, vad fan! Låt mig bara, när jag röker. Kolla, kolla vad du gör, du går min gubbe sådär konstigt. Nej, jag kan inte göra något. Jag är väldigt klok när jag dog. Tjena grabben, du är inspektör GV med här och liksom intervjuar. Och det är en kille som står och viftar med armen där borta. Kan det vara Robban? Jävlar vad du tåls allvar. Alltså, har du skjutit inte sönder polisbilen hörni? Fan är alltså... Take your shit! Det var en kvinnoröst. Va, va, va? Jag har inte gjort något! Och i helvete, de bara döda mig utan anledning! Inte skjuta mig en etta Coca-Cola här nu. Ja, hörru, jag tar faktiskt en cola här. Ta det lugnt liksom. Vänta lite. Så. Där så. Ah! Huggy, shuggy! Oj! Där! Vad fan, du sköt dig själv i huvudet hör du, när du ramlade. Vad hände, konstapeln? Vad hände? Hur är ditt vapen, eller? Tjena, grabbar! Fan, det är ju... Fan, är ni med i gängen, eller? Hörru, man ska inte dricka på offentliga platser där, va? Och du tar bort... Jäklar vilka tuttar... Oj! Aj! Ska vi ju ta och åka lite upp för... Åka över till andra sidan till stan igen. Ja, men jag tänkte att det här var en bra idé. Men jag tror inte att det var det. Så att... Men nej! Ta och pring. Pring. Du! Ge fan i oss under korvståndet. Jävla idiot. Ah.
You don't know the secret of the rain bank. Oh! My special helmet bank. You fucking broke my neck! Oh! You fucking broke my neck, Phil.